Dagens matchavgörare, 2-1 och vidare i cupen. Klassiska frågan, hur känns det? Ja, det känns bra, framförallt att vi är vidare i en semifinal i cupen. Målsättningen var att vinna den match idag och det gjorde vi, så att jag är väldigt glad. Det är en vecka kvar nu till allsvensk premiär och ni har fått spela fler tävlingsmatcher i och med att ni är vidare i cupen. Vad har det för betydelse, tror du? Ja, det är väldigt viktigt, framförallt att många fick speltid under dessa fyra matcher och vi behöver bredden, vet vi, i allsvenska. Och det känns väldigt bra att vi fick de extra fyra matcher, framförallt killen som kommer in i laget och känner på tävlingsmiljö. Det har funkat alldeles utmärkt och vi hoppas att vi kan utveckla det också. Hur tycker du att det funkar idag då, rent spelmässigt? Nej, vi gjorde en bra match tycker jag. Vi visade från början vad vi vill och vi vill vinna match hemma. Bra motståndare tycker jag vi mötte idag, guys. Det gjorde svårt för oss, men stora hela så var vi bättre lag och vann en rättvis match. Nej, jag är nöjd. Det är klart man vill alltid spela bättre och kanske vi skulle göra ett eller två mål till, men det viktigaste idag var att vi skulle vidare, det gjorde vi. Vad känner du att ni måste fila på och förbättra inför den allsvenska premiären här? Framförallt vi försöker vara ett lag med mycket passningsspel och när man vill det så måste man ha kvalitet på passningsspel och jag tycker att vi kan höja ganska mycket vår kvalitet på passningsspel. Hur sugen är du på att komma igång med allsvenskan? Ja, man är jättesugen, man har längtat nu i lång tid så att vi jobbar på och vill vara förberedd till allsvenskan. Tack så mycket.